tack, Esther. Kajsa? Nej, men... Lasse! Är du här? Men gud, vad länge sedan jag såg dig, inte sen... Förra gången, nej jag vet. Nej, nej, det gick inte så bra förra gången, eller hur? Det var kanske inte så trevligt. Nej, men jag faktiskt är. Man kan fortfarande se marken efter dina tänder. Yes! Det var kanske ett av våra sämsta breakups ever. Nej, nej, jag tycker faktiskt tredje gången var mycket värre. Var det den gången jag gör om hur jag fick jobbet? Nej, nej, det var femte. Tredje gången var när jag köpte fel present. Nej, ja, just det. Men ni hade ju en sweet makeup efter det. Oh ja. Men vi borde aldrig bli tillsammans igen. Tror jag det. Speciellt inte efter sjätte gången. Var det den gången jag hade spridit det falska ryktet om dig på skolan? Ja. Inget. Jag menar, hur är det nu? Det är så bra. Jag har slutat med LCHF. Precis. Kommer du ihåg åttonde gången? Om jag gör. Tänk att jag slängde ut dig på gatan. Utan kläder. I december. På julafton. På julafton. Sen blev jag kär i dig igen när jag såg dig stå där ute på ditt fönster. Med dina stora och ledsna ögon. Alla de gånger jag har tagit dig tillbaka. Det hade jag aldrig gjort idag. Det behöver du inte oroa dig för. Jag lovar dig, det finns inte en chans i havet att jag skulle kunna falla för dig igen. Nej, inte jag heller. Vi borde aldrig blivit ihop. Vi passar inte alls. Nej, gud nej. Men ni fattade verkligen inte det då. Men vi var så unga och kära. Ja, just det. Kåta menar du? Vi visste saker om livet som vi inte vet nu. Och om varandra? Vi är bara vänner. Bara vänner. Aldrig mer. Aldrig mer. Eller? Att många kvinnor i min tid, alla är vacknare än dig. Det är sant, vi hade vår sista dans, men vi minns det inte en chans. Yeah.